Hej Fredrik! Hejsan! Vad ska vi göra idag då? Idag ska vi visa hur vi scannar med den här stora Toshiban. Aha! Ja, vi måste kunna få ner de här i datorn. Vi kan ju inte gärna bara klämma ner dem. Då är det ju så att här finns en massa olika inställningar. Och bland annat finns det en knapp här som scan. Jag trycker på den. Okej. Okay. Då får jag lite olika alternativ. Och vi ska börja med det här fil och USB. Okej. Okay. Trycker jag där. Sen har jag ett USB-minne här. Och här fanns en liten port. Mm. Så då klämmer jag i USB-minnet där. Och då reagerar den här med att den hittar ett USB-minne. Klickar jag på att jag vill att det ska komma dit. Hittar du USB står där? Ja. Tjoho! Sen lägger vi dokumentet. Jag har två papper jag ska scanna här. Trycker på OK. Och scanna. Nu scannar den första sidan. Okej. Okay. Så lägger vi nummer två. Yes. Och så trycker vi scanna igen. Det så. Låter i alla fall. Ja. Två sidor scannade. Yep. Slutför. Så. Ah, ska vi titta om det ligger där eller? På USB-minnet eller? Det kan vi göra. Plocka ut det. Dator. Får du logga in Lotta. Där kom den. Så, här kom den. USB-minne. Så, tar vi och tittar längst ner här. Ja men, kolla där, det ligger ju en mapp. Som det står scan på. Skitbra. Öppnar vi den. Och där ligger de. Ja, ett som jag gjorde tidigare och ett som jag gjorde nu. Ja men det är ju strålande. Öppnar den. Tjoho! Då kör vi nummer två. Okej. Okay. Och då ska vi ta och skicka den med e-post istället. Ah. Då trycker på scan än en gång. Och nu väljer jag e-mail den här gången. Här ska vi nu mata in en e-postadress. Och här gäller det att jag står rakt framifrån. För annars så kommer det vara lite småjobbigt för jag kommer fel på tangenterna. Jag skickar det till dig då. Ja men det gör vi. Nej, där ser vi hur det blev fel. Nej. För stora fingrar Fredrik. Ja, jag har det. Punkt. Punkt. Så. Men jag har ju en etta bakom mitt namn. Ja. Och det är inga siffror. Där har vi siffrorna. Ah! Så. Strålande. Att. Så, och här kan vi skicka till vem som helst ju. Så till en vanlig Gmail eller vad som helst adress. Till dig själv, till elever, till andra sidan jordklotet. Ja, men det är ju jättekul. Mm. Okej. Okay. Så. Och här kan ju dessutom skicka flera stycken här om det är så. Ja, just det. Tryck på start för att börja scanna står det. Då kanske man ska lägga i en lapp först kanske. Lägger vi dokumentet scanna. Först, ja. Scanna, ja. Så. Kör vi så det ryker. Jajamensan. Sen kan man göra efterbehandlingen i med pdf-erna i datorn. Okej. Okay. Så. Nu hade jag lyckats scanna in tre sidor här. Ja. Det blir säkert jättebra. Slut för. Bra. Det här med att visa saker och ting. Mm. Det hade vi det här. Förhandsgranska. Okej. Okay. Så gör jag så. Vi har fortfarande samma e-postadress. Då får jag upp en bild av det. Där har vi det. Ja, där ja. Kan jag visa. Där så ser jag. Dokumentet i fråga. Så. Ja, det är ju jättebra att ha alternativ om man inte har ett USB-minne i fickan. Mm. Och så kunna e-posta det. Men annars så känns det som USB är ganska så smidigt. USB är väldigt smidigt i det här fallet. Det går snabbt. Mm. Ja, tror klarar jag det här nu själv tror du? Klart du gör.
Ja, det, ja, jag försöker i alla fall. Mm. Ja. Okej. Lycka till. Tack så hemskt mycket. Ja. Hej.